har vi kommit in i 1700-talet och som ni ser här på scenografin är det en helt annan tid. Vi kallar det för frihetstiden. Den tiden då Sverige inte krigade längre och svenskarna levde i fred. Och vi har lämnat det kungliga enväldet och makten är nu hos ständerna. Adel, präst, borgare och bönder som tillsammans styr i landet. Men det betyder inte att kvinnorna är med, utan det är bara männen ur de här ständerna som är med och styr. Däremot så har upplysningen fört med sig en ny möjlighet för kvinnor att vara med och bestämma. För det blir nu modernt för rikare kvinnor att hålla någonting som heter hålla salong. Det betyder alltså att adelskvinnan eller den rika borgarkvinnan bjuder in intressanta människor som i hennes hem ska hålla en diskussion om någonting. Och eftersom att man ofta för politiska diskussioner och det är salongsvärdinnan som väljer vem man bjuder in, vad man pratar om och också ser till att fördela ordet, så får alltså kvinnor på så sätt, eller vissa privilegierade kvinnor på så sätt, möjligheten att vara med och styra samtalet. Kvinnor är fortfarande omyndiga innan de blir änkor, så vissa kvinnor blir aldrig myndiga. Men det finns i alla fall en liten ny möjlighet. För Skarhults del så har Beatas barnbarns barn, Erik Brahe, ärvt slottet. Han gifter sig först med Eva Sack och de får tillsammans 3 barn. 4 barn till och med. Men sen dör hon. Han kommer då gifta sig med Stina Piper. Vi befinner oss i Marrelierummen i Gamla stan. Vi har Kungliga slottet här borta, vi har riksdagen här och här utanför oss är just Mynttorget. Och här vet vi att Stina Piper höll till under sitt liv. Hon tillhör samhällets absoluta toppskikt. Hon är barnbarn till Kristina Piper, hon är dotter till Carl Fredrik Piper och hon kommer att gifta sig med rikets första greve. Erik Brahe heter han. Erik Brahe äger 9 gods. Framförallt de stora godsen i Uppland, Skokloster, Salsta och Rydbeholm. Men av sin mormors mor har han ärvt godset Skarhult i Skåne. Och varför inte ge sitt skånska gods till sin skånska brud Stina Piper i bröllopspresent? Paret gifter sig en kall aprildag 1754 på Krageholms slott utanför Ystad. Och då får Stina Skarhult i morgongåva. Den här bröllopspresenten är tänkt att vara som en änkepension ifall det skulle hända Erik Brahe någonting. Och ingen kan ju ana att bara 2 år senare, i juli 1756, så ska Erik Brahe dömas till döden för högförräderi. Han har försökt genomföra en statskupp, men försöket genomskådas av ständerna och han döms till döden. Stina Piper bestämmer sig för att ta sig hit till Riddarhuset i Stockholm. Hon ska be om nåd för sin man. I bärstol, klädd i svart. I 7:e månaden kommer hon fram hit. Går upp för trappan och tas emot av Axel von Fersen den äldre. Hon faller ner på knä, men hon blir inte insläppt. Axel von Fersen är helt chockad över att rikets första grevinna har förnedrat sig till detta. Men hon får avslag och får lämna Riddarhuset med oförrättat ärende. När Erik Brahe halshuggs så är Stina Piper i 7:e månaden. Och hon kommer senare på hösten att föda en son som heter Magnus Fredrik Brahe. Och vi har honom här på ett litet porträtt. Han är 4 år gammal. Och han kommer bli en av kungens närmaste män. Han kommer bli gudfar till kronprinsen. Och vem tror ni står i Skarhults ägarlängd? Ja. Ja, precis. Vi hittar inte Stina Piper överhuvudtaget. Trots att vi vet att det är Stina Piper som har fått Skarhult i bröllopspresent. Och vi har nu också läst Stina Pipers brev, vi har läst hennes dagböcker. Vi vet att hon lägger sig i allt här på Skarhult. Det är hon som styr och äger och driver Skarhult. Vi kan se att hon lägger sig i hur gården sköts, vad det sätts för grödor, vad det finns för personal här, vem som är chef och driver Skarhult. Stina Piper, hon är mest i Stockholm hela tiden, men hon har rätten att styra Skarhult och framförallt så lever hon på Skarhult.
Och i och med att vi har forskat om Stina Pipers liv nu så skriver vi om Skaruds ägarlängd för tredje gången. Det är inte alls Magnus Fredrik Brahe, som den här pojken heter, som äger och driver Skarud. För han är ju bara ett litet barn. En fyraåring kan väl inte driva ett helt slott och ett gods. Utan det är förstås hans mamma. Men efter 17 år som änka så kommer hon gifta om sig med Gustav den tredje, statsminister och utrikesminister. Han heter Ulrik Schäffer och han hänger där på väggen. I och med att Stina Piper gifter om sig med Ulrik Schäffer så får hon lämna tillbaka Skarhult till familjen Brahe. I och med att hon är omgift så är det en annan man som ska ta hand om henne och då behövs inte Skarhult längre i hennes liv. Men Skarhult ställer faktiskt till det för Stina Piper. Hon är änka under 17 år, hon försörjer sig på Skarhult. Men under de här 17 åren så har hon en massa älskare. Hon har en massa olika pojkvänner och en av pojkvännerna är hennes kusin Carl Ribbing. Och med Carl Ribbing så får hon 3 barn. Men i och med att hon och Carl Ribbing inte är gifta så får hon inte behålla de här barnen, utan de här 3 barnen lämnas bort på landsbygden. För det passar sig inte på den här tiden att ha utomäktenskapliga barn. Och man kan ju fråga sig, varför gifter sig inte Stina Piper med Carl Ribbing? Jo, det är nämligen så att Ribbing är fattig. Och skulle hon behöva gifta sig med Ribbing så skulle hon behöva lämna ifrån sig Skarhult. Och det har hon inte råd med, därför att hon försörjer sig på Skarhult. Och därför får hon istället lämna ifrån sig de här barnen. Och det kan man ju tycka är jättesorgligt, eller hur? Men det är nämligen så att Stina Piper, hon är en riktig partypingla. Helst av allt vill hon leva loppan vid Stockholms slott. Här ser vi en målning av Per Hilleström som heter Publik taffel vid Stockholms slott 1779. Det är Gustav den tredje och hans familj som intar en måltid och runt omkring står hovfolket i den svenska dräkten. Och enligt Karin Bergström som har hjälpt oss att forska om Stina Piper så finns Stina Piper till höger i bild. Som änkegrevinnan Brahe så hade hon alltid en självklar plats bredvid kungafamiljen vid de här publika spisningarna. Och som riksrådinna Schäffer, alltså när hon hade gift sig med Ulrik Schäffer, så var det också alldeles självklart att Stina Piper skulle sitta med och ha en naturlig plats invid kungafamiljen i Stockholm. Hon går på fester, hon går på danser, hon har salong. Och hon har precis samma utbildning som Mette som vi träffade på 1500-talet och som Beata som vi träffade på 1600-talet. Hon är alltså utrustad till att kunna sköta sina affärer själv. Hon är alltså änka i 17 år och sköter det här godset i 17 år. Jag frågade Karin Bergström som är forskare, vem skulle man kunna likställa Stina Piper med idag? Och då sa Karin Bergström, ja hon är som Paris Hilton. En rik arvtagerska som går sin egen väg. Men nu ska vi träffa ett helt annat kvinnoöde än Paris Hiltons, om ni hänger med mig. Jag kanske kommer tänka att om jag har läst i böckerna att om någon kille som har gjort något och så kanske jag tänker att det är en tjej också inblandad i det.